Kvalitet, alltså. Tror du, kommer den här hålla och sparkas upp? Ja, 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 Filip är ju de mest degiga i benen, så det är inte så orolig för det, alltså. Det kommer hålla. Fan, det måste vi ljudlägga också. Ja. Degigheten i benen. Smosk. Det är den här sparka upp. Smosk. Vi har löst det. Att när vi viker in dem så har vi en som vi kan lägga om två den andra. Så här. Vi slänger bara in en. Ja, okej. Det här är en dag i Andreas liv. Andreas känner sig ensam. Lullar runt utan mål, utan vilja. Andreas, ledsen. Ensam. Fransk. Så! Då ska vi kolla om vi kan ställa upp vår första modul för dagen. Första jag har byggt. Är det någon annan här som har byggt såna här kulisser förut? Nej. 3 meter hög och 1,20 bred. Och sen har vi alltså, ska vi se, den rullar ut fint. Så nu kommer det spännande. Kommer vi våga släppa den här nu? Vad säger vi, Kristin? Det är professionellt. Säga. Professionellt förstlingsverk. Ja, verkligen. Nu fikar vi. Staffan, ja. Vad säger du om dagen än så länge? Ja, det är snart slut. So far, so good. Ja. Secret. Get out of here.